En som är viktigt nu att hjälpa faktiskt framåt här nu, det är min gamla kompis här nu ifrån fotbollsvärlden, Ravelli. Vi måste rösta på honom nu. För han måste vara kvar, för att jag är intresserad av att se hans utveckling. Han är ju prototypen egentligen för det här programmet. Men tyvärr så kommer det in många som är väldigt duktiga från början. Och det är inte det programmet går ut på. Programmet går ut på att man ska utveckla sig från noll och framåt. Då är det värt någonting. Stenmark var ett bra exempel. Även om han inte blev någon fantastisk dansare, så utvecklades han väldigt mycket under den här perioden. Även Jessica Andersson. För hon var som en telefonstolpe på scen tidigare. Men insåg att hon var tvungen att röra sig och vann alltihopa. Det tycker jag var ett bra exempel på hur det ska gå till. Därför så är det viktigt att ni håller kvar Ravelli igen.